Allen McInnes sköt 100,4 miles per hour. Du slog det idag. Hur känns det? Jag skulle inte säga att det är inte riktigt rättvist. Han är retired. Jag har väl precis börjat med hockey. Nej, inte precis börjat, men lite skillnad i vad jag är och vart han är. Så. Men om vi jämför med, det är ändå några riktiga bitar där ute med Shea Weber och John Carlson och Victor Hedman som du ändå står hyfsat bra med. Det måste väl ändå kännas bra? Ja, absolut. Det var överraskande mig själv lite att jag sköt 102,4 tror jag sköt. För jag kommer ihåg, i fjol hade vi vår egna skills competition med Canucks, då sköt jag 99,4 och jag vill bara komma över 100 nu, och det gjorde jag. Har du gjort något för att bli bättre och skjuta hårdare för uppenbarligen? Har du ju blivit, tagit steg framåt? Nej, men jag liksom, ju mer man skjuter, ju mer bekväm känner jag mig. Sen känner jag att jag har blivit starkare, mer stabil i kropp och allt sånt där. Så att jag känner mig att jag kan trycka till pucken lite till. Från läktaren såg det ut som att McInnes användes av en träklubba också. Hur hårt tror du att du skulle kunna skjuta med en träklubba? Ja, senast jag sköt med en träklubba kanske var 8 år tror jag. Så att jag vet inte, det vågar jag inte säga. Skulle vara kul att testa någon dag.